God morgon vloggen. Det är tjej, klockan är 3. Jag har fortfarande på mig pyjamas. Och det är fredag, så man får väl ha pyjamas. Eller vad säger du Ted? Du är liksom naken. Har du några åsikter? Whatever. High five. High five. Yay. Nej, okej. Varför jag har pyjamas är för att vi har jobbat hemifrån hela dagen. Det är otroligt mycket inför kräftskivan. Så att, och så små detaljer som man inte tänker på tar tid. Dubbelkollat alla namn är med, gör en bordsplacering. Ni kommer givetvis få hänga med på allt. Men eftersom att jag har en veckas förberedelse kvar så tänker jag att det får vloggas nästa vecka. Och då kommer ni få se allt. Det är otroligt och det är kaos. Idag är dock roligare för att nu ska jag hoppa in i duschen och fixa mig. För vi ska på Klara och Alice livepodd. Du ska ju inte med. Och jag är så taggad. Alltså ett så är jag typ inte druckit vin med bara kompisar utan att så här, barnen var involverade. Sen landet, alltså i början på juli. Sist jag var ute på Sandhamn med Jussi och Jonas och gänget. Så det var senast jag drack. Nu är jag inte jättetung på att dricka, men jag ska ändå liksom äta middag och dricka vin. Och efter typ 3 veckor, inte 3 men typ 2 veckor då, själv med barnen, så känns det toppen. Så hej då Ted! Hej då! Hej då! Ja, han bryr sig inte. Vill ni veta någonting katastrofalt? Hela helgvloggen, alltså hela, totalt förstörd. 1 minut in i vloggen så går jag och duschar. Och efter det så blir min vlogg fuktskadad. I don't know. Den dör. Och jag kan säga att vi har gjort mycket i helgen. Alltså vi har varit på livepodd. Jag har storstädat hela hemmet med 3 barn. Och med det menar jag kört typ 88 tvättmaskiner. Alltså rengjort alla soffor. Alltså städat överallt. Och barnen är helt till. Och vi har haft full rulle. Vi har vattenkrig med Todds flickvän. Och de var så jävla söta. Vad mer har vi gjort? Mamma, var det bara det? Ändå livepodd, storstädning, vattenblad. Alltså det är mycket vi har gjort. Puh! Hör ingenting. Så att vi ska se hur jag löser det här. Kanske blir en liten voiceover då på hur det ser ut. Och jag har en ny kamera nu som inte riktigt fattar hur det funkar. Så jag har ingen aning hur det här blir. Men jag ska på ansiktsbehandling hos mamma och fixa bryn och fransar. Och det ser jag fram emot. Det är en liten del av my kräftskiva preparations. Så att säga, Ted. Papp. Ja, kräftskivan är ju då, som jag också sa i vloggen, nu på lördag. Och ni får se allt nästa torsdag. Så att häng med och gör en ansiktsbehandling hos mamma. Och sen ser vi hur vi gör med resten av vloggen. Yay! Vad ska vi göra idag då? Vet du Lovisa, vi ska göra en behandling som heter Smart DNA. Och det är en behandling som är väldigt bra för en känslig och torr hud. Ja, det är toppen. Och den är väldigt snäll, den bygger upp huden. Den skyddar cellerna som har blivit utsatt för yttre skadliga faktorer. Som till exempel att man har sola, UV-strålning. Och den här skyddar, den heter Smart DNA, så den skyddar hudens DNA mot skador. Och det är en riktig antioxidantbehandling som gör att hudens åldrande avsevärt saktas ner. Så den är jättebra. Så jag kommer och den kan man göra året om. Nej. Så att det är ingen liksom så här säsongsbehandling. Kul. Då kör vi hörni. Absolut. Namaste. Så nu har vi tagit på den här cocktailen i mitt ansikte. Och så tänkte jag passa på att dricka lite kaffe med mamma och gossipa när den verkar i, vad är det, 10 minuter?
som jag lägger på nu. Alltså en solskyddsfaktor 50. Så hörni, nu hann vi också, eller jag tjatade till mig att göra lite, jag höll på att tappa min bil, alltså göra lite bryn också och kolla vilken skillnad, förlåt, men det känns som jag blev en helt ny person. Glow och bryn. Okej hörni, nu är jag hemma från ansiktsbehandlingen. Jag vill inte att den här helgvloggen ska gå till sin slöpa eller slopa eller vad man säger, som jag sa i början. Så jag tänker att jag kommer berätta vad vi gjort och sen kommer ni få se lite korta klipp. Vi börjar ju med fredagen och jag började ju då vlogga, jag hoppade in i duschen, jag pajade kameran. Men efter det så åkte vi och mötte upp massa tjejer och åt middag på Jacquelines. Otroligt ställe, alltså allt var så gott. Sen tog vi en taxi i ett regnigt Stockholm. Alltså det spöregnade och blåste, men vi var fortfarande skittaggade för vi var på Alice och Klaras livepodd. Och alltså deras fans, alltså för trots att det regnade så var det knökfullt. Och alltså du vet, det blåste utav dess helvete och tjejerna bara stod där. Och John, alltså förlåt men John, han var otroligt. Och sen så fick vi ju då reda på att Klara väntar en kille, men det visste vi redan. Så att jag blev typ ändå förvånad när de körde deras gender reveal. Jag träffade också jättemånga av er, vilket var svinkul. Och så när jag kom hem så drack jag te och myste med Buster innan vi gick och la oss. Och sen hela helgen försvann Buster. För att hålla på med båtarna och var inte på honom. Jag sa det här i förra vloggen också då, som inte går att använda. Det är inte så att han bara ligger på soffan eller gör sina roliga grejer. Alltså ni ser nog bara en del från min sida, men jag är också borta och far och flänger. Och det är ju inte så att han liksom bara håller på med båtar som en hobby liksom, utan han tjänar ju pengar på vissa båtar också. Så det var inte på honom. Men så att vi bokade då, vi körde vattenkrig med Todds flickvän och Tintin. Det var katastrof dock, för att vattenkriget i sig var jättebra, men Tintin tappade ett örhänge. Och vi alla vet hur dumt det är att tappa ett örhänge när man precis gjort hål. Och det kämpades på ett sätt. Och till slut får vi ta ett vitguldsörhänge. Sen kommer då Todds flickväns mamma med middag och vi äter middag och allt. Och sen så säger hon bara, men gud, du har ju 2 olika örhängen. Och då berättar jag vad som hänt. Nej, tror ni inte att hon har jobbat med det här? Så hon bara pshum, och så fick hon in den här tjocka jävla som jag, Nicky och Malin och Demi har försökt med i typ 40 minuter. Gjorde hon på 3 sekunder. Så det var så skönt. Och sen så, alltså jag storstädade hela hemmet. Alltså då som jag sa, jag tvättade allt. Alltså det var liksom ord och inga visor. Alltså det var så rent här hemma. Så att när jag kom hem och vi skulle äta middag så hade Buster alltså tänt ljus och hällt upp cola i vinglas för att visa sin tacksamhet. Och sen söndagen var den värsta dagen i hela mitt liv. Alltså jag överlevde bara. Alltså jag låg på golvet, inte fick sminka mig. Alltså jag försökte sova emellan kaosstunderna. Den dagen gick så långsamt så att allt jag såg fram emot var måndag. Och nu sitter vi här och jag är lite stressad för att jag har skitmycket jobb att göra. Och kräftskiva och allt där till. Ni vet ju att det är mycket att stå i. Det var min helg. Så att en liten... Det blev full rulle nu. Vi insåg att Todd har jumpa imorgon. Och vi behöver köpa nya gympaskor som har vit sula. Så att vi har käkat middag. Nu ska jag sätta in alla barn i bilen och åka till Mörby centrum och hoppas att de har skor där. Hålla tummarna för att Ted inte somnar. Ser ni några skor? Nej. Var någonstans? Testar vi nästa ställe och hoppas att de har ett par skor, annars är vi lite körda. Men vi håller tummarna. Det här jag köpte mina skor, det jag håller. Gjorde du det? Mm. Hur kändes de? Lite tajta. Jag tror vi äntligen har hittat på vinnare, eller vad säger du? Det är jag. Du har dina nya skor? Ska vi se? Naked. Bukaki heter det. Ja. We survived. Men alltså, nu är jag så trött. Och nu måste vi verkligen hem. Så Ted, Jag sitter kroken. inte göra någon motstånd nu. Utan nu ska du sitta i din bilbarnstol, okej? Du får inte köra bilen. Ted vill köra bilen. Men du har ingen körkort, älskling. Nej. Ja, jag vet. Okej, är ni redo? Nu åker vi hem och lägger oss. Barnen äter yoghurt. Och hörni, det blir dags att packa Todds första gympapåse.
vi. Ja, shorts och t-shirt från RS. De har de gulligaste barnträningskläderna. Hans nya då gympadojor. Och sen ska jag hämta en handduk. Nu sitter jag här, klockan är 10:30 och jag kommer signa ut för dagen. Alltså jag är så trött, men det är så mycket grejer att fixa och det är så mycket olika grejer så att jag kan liksom inte fokusera. Jag är inte bra på att ha för många bollar i luften och jag vet inte hur den här vloggen blev. Men det är inte mitt fel, det är kamerans fel. Jag håller på att lära känna den här kameran också, jag fattar ingenting. Du vet, jag kollar hit men här är kameran, alltså det är jättejobbigt. Vi ses nästa vecka, förhoppningsvis med bättre, härligare, roligare vlogg. Vill du säga något eller? Bara